Hej allihopa och välkomna till en ny video från Gör dig själv instruktioner. Vi ska ägna oss åt sömnad idag och det här blir väl lite av en fortsättningsvideo. Jag har ju gjort ett antal videos på det här temat. Lapptäckesteknik eller vad man skulle kunna kalla det för. När man helt enkelt använder kvadratiska lappar och syr något av det så att säga. Så jag har gjort ett par videos på det. Den första var ju då med själva grundtekniken. Och sen gjorde jag en där man hade trianglar istället. Och idag så är det ännu en variant då. Så det är fortfarande kvadratiska lappar. Men varje lapp består av, den är liksom delad på mitten på längden i två rektanglar. Så med andra ord, varje kvadrat består av två olika tyger som är kontrasterande. Och de här kan man sedan placera på olika sätt så att det bildar intressanta mönster. Så vi ska börja med att kolla vad vi behöver till det här projektet då. Det är gamla vanliga, det vill säga tygsax och papperssax. Väldigt viktigt att bara använda tygsaxen till tyg. Och inte till papper, för du kan bli slö. Någonting att mäta med, helst både måttband och linjal. Matchande sytråd. Olika tyger, helst så olika varianter som möjligt. Om det är så att ni vill blanda olika texturer och så vidare. Också märkpennor och märkkrita. Då ska vi se, vad har jag för knappnålar också givetvis. Höll på att glömma säga det. Vad har vi då för tyger? Ta gärna hjälp av om ni har provstycken, alltså små överblivna tygbitar hemma. Kanske från gamla kläder, avklippta byxben och så vidare. För det är de som man skulle kunna tänkas använda då till lapptäcken och andra projekt man gör med lapptäckestekniken. Så det kan vara bomull, det kan vara gammalt skjorttyg, det kan vara manchester, det kan vara denim och så vidare. Så här har vi det färdiga projektet som vi ska uppnå idag. Och med hjälp av de här rektanglarna, eller ränderna skulle man nästan kunna kalla det för, så har jag fått som ett trappmönster här. Så de två tygerna jag ska arbeta med idag är då alltså ett blått tyg här. Något tjockare. Helt ärligt vet inte exakt vad det är för tyg, men det är lite kraftigare i alla fall. Enfärgat, typ gråblått, och sen det andra tyget är rutigt. All right, vi börjar med att helt enkelt märka ut våra rutor. När vi gör det här ska jag börja med att säga på en gång. Utgå gärna från en och samma mall som jag har nu. Det är superviktigt att alla rutor blir exakt lika stora. Och sen när man syr ihop dem så är det viktigt att man håller sig på exakt samma avstånd från kanten med liksom pressarfoten. Och det är ju såklart för att de ska liksom, där alla sömmar möts, det är ju väldigt viktigt att det liksom är exakt kant i kant. Ni kommer förstå när vi kommer dit, men än så länge, var noggranna. Okej, så här har vi då min lilla mall som vi utgår från. Tänk också på att ni behöver, om vi säger att den här mallen representerar den storleken på lappen som ni vill ha när lapptäcket eller vad det nu är för någonting är klart, så glöm inte att ni behöver ju givetvis sömsmån också. Och den sömsmånen är det väldigt viktigt att ni håller er till. Så om vi ger en centimeter, ja, men då blir det en halv centimeter på varje sida då, om vi liksom syr runt. Då måste ni verkligen hålla exakt halv centimeter med pressarfotens kant då.
All right, nu har vi en här. Ska klippa ut den och sen så kan vi använda den för att märka ut flera. Vi ska ha 4 stycken. Eller om vi tar samma pappersmall och använder den. Nu är den här som ni ser mera bred än vad den är lång. Och det är ju för att vi ska inte använda hela. Utan vi ska ju sy ihop den här med det rutiga tyget. Så då behöver vi ju ytterligare sömsmån där den sömmen är. Så vi behöver nu lika många rutor av det rutiga tyget som av det blå tyget. Det kan vara en bra idé att nåla fast så här när ni klipper ut. Nu ska vi mäta ut mitten. Och jag märker på 2 ställen, bara för att jag ska verkligen se till att jag får en rak linje som verkligen går i mitten, så att den inte är sned. Och det här upprepar vi på samtliga av våra bitar som vi har klippt ut. Sen klipper vi med tygsaxen. Okej, så nu som ni ser här så har vi alltså 4 av varje rektanglar, eller halva kvadrater då egentligen, för det är det kommer bli. Så nu ska vi sätta ihop de här 2 och 2. Och om ni har ett tyg som är mönstrat, som då i det här fallet är rutiga, så se till att det liksom nu hamnar, om rutorna ska ligga åt något speciellt önskat håll. Så gör rätt från en gång. Så att ni inte får en överraskning sen när det är färdigt och ni har suttit ihop allting. Så vi nålar ihop de här 2 och 2 och sen så ska vi ju helt enkelt sy en raksöm här. Och som sagt, var noga med att verkligen hålla exakt 1/2 centimeter då i sömsmån. Okej, nu är det viktigt att vi pressar ordentligt med strykjärn så att vi liksom pressar isär den här sömmen så att det blir platt och rakt och snyggt. Som ni ser så har jag nu gjort samma sak på samtliga 4. Så nu har vi då 4 kvadrater som består av 2 tyger var. Så nu kommer ju själva lapptäckestekniken så att säga. Och nu gäller det för oss att bestämma hur vi vill lägga de här i relation till varandra så att det liksom bildar ett vettigt mönster. För det var ju lite det som var tanken. Och det här kan ni ju experimentera lite med. Och när ni har koll på det här, nu har jag ju bara 4 rutor och det är för att jag ska liksom demonstrera med den här videon. Men om ni då har, ja, säg att det är ett helt lapptäcke till exempel med massa olika rutor. Så får ni ju liksom lägga dem först med rätt sidan uppåt så att ni liksom ser vad det är ni gör. Och verkligen se till att det blir rätt. Och sen om ni har sett de här videoserna förut så syr vi ju liksom ihop rader först, så till exempel alla rader på tvären och sen syr vi ihop de längorna på längden. Så jag vill ju ha som ett zigzagmönster som ni ser här på min lilla teckning som jag har gjort här. Så jag vill försöka få till det här mönstret.
Så jag ska alltså försöka få till det här då med mina 4 rutor här. Så här någonting. Och som sagt, nu har jag ju bara en rad består av 2, så att det blir inte så mycket mer än så. Men vi nålar ihop då dem. Så om vi tänker oss rader på tvären så är det så som de ska sättas ihop först. Och vi nålar ju bara och sen kommer vi sy där. Ännu en gång ytterst viktigt att vi håller oss till exakt 0,5 cm sömsmån. Om det är det, eftersom ni la till 1 cm i sömsmån. Det som ni la till i sömsmån, det måste ni se till att hålla när ni syr. Ja, så kan vi sammanfatta det. När ni har sytt så pressar vi på en gång isär sömmarna så att vi liksom ser resultatet på en gång här. Okej, här har vi nu mina 2 rader. Säg nu att vi har alla våra rader bestående av fler rutor ihopsydda redan. Så nu återstår det alltså att sy ihop raderna med varandra. Så i princip så beter vi oss ju bara precis likadant som vi gjorde när vi sydde ihop de lösa rutorna, de enstaka rutorna. Och nu är det ju jätteviktigt här att vi verkligen kollar här när vi nålar ihop dem att alla de här skarvarna är på exakt samma ställe. Så utgå från dem när ni nålar ihop det här nu. Så utgå liksom inte från kanten, för hur noga ni än har varit så kan det ju bli lite förskjutningar. Så utgå liksom från de här sömmarna och då kan man liksom justera resten så att säga. Om det är så att det är någon millimeter för mycket här eller där. Och sen syr vi med raksöm precis lika noga som vi gjorde innan. Och se till då att de här sömmarna som ni har pressat isär, att de verkligen ligger isär. Så att ni liksom inte råkar sy över dem så att 2 ligger åt samma håll. För då blir det ju buckligt där och det blir inte snyggt. Nu ska vi även stryka här och nu blir det lite mäckigare här. För nu är det väldigt mycket. Nu är det väldigt mycket i pressade kanter till höger och vänster här. Men vi gör så gott vi kan. Och nu vänder vi på det och här ser vi nu resultatet. Om ni inte riktigt lyckades pressa allting så kan ni ju pressa ytterligare från rättsidan som jag gör här. Och nu ser ni ju här att jag fick ju till mitten här jättebra faktiskt. Det blev väldigt rakt och snyggt. Och nu förstår ni säkert hur viktigt det är att ni verkligen är noggranna. Att alla kanter och skarvar ligger som de ska för att det här ska bli snyggt och prydligt. Speciellt om det är ett specifikt mönster som ni vill ha, som i det här fallet då det här zigzag-mönstret. Om man vill ha ett riktigt lapptäcke där det liksom bara är random lappar huller om buller, då behöver man ju inte ta hänsyn till det här däremot. Tvärtom så kan det vara ju lite charmigt om de liksom är huller om buller. Men det är inte den typen av lapptäcke som vi pratar om idag. Okej, nu är det här bara en provlapp. Så ni ser ju här min prototyp. Det här är ju bara 4 stycken, men säg att vi gjorde ett helt projekt. Och vad skulle vi kunna säga att det här ska bli? En filt kanske till exempel, eller ett kuddöverdrag, någonting i den stilen. Men som ni ser så, om jag vill här, ha det här mönstret på liksom zigzag. Ni ser att det ligger liksom diagonalt. Så jag kommer i sådana fall behöva göra som 3 kanter i hörnen då för att liksom det här ska hamna på diagonalen. Det kan vi ta i en annan video däremot. Ja, jag tror att vi avslutar här för idag och som sagt, jag tror att det kommer bli fler videos på det här temat.
Så glöm inte att prenumerera så att ni inte behöver missa fortsättningen på det här spännande projektet. Tack så mycket för idag och vi ses nästa gång.